Boppers anammade den stilen på något sätt. Och de hade ju förmågan att kunna sjunga stämsång på ett sätt som inga andra kunde. Utan då, för till tusan, om det hade funnits någon modern rockmusik eller popmusik. Hej, det är jag som är Peter, The Big Bopper. För de visste inte riktigt hur farligt var egentligen. Ja, det var väl ungefär så här det började för typ 40 år sedan. Jag blev totalt tagen av hur otroligt bra de var. Jag hade aldrig trott att en svensk grupp i slutet på 70-talet skulle kunna återskapa den musik som fanns på 50-talet. Så otroligt bra som de gjorde det. Sen första giget på Hässelby strandbad påskafton 1977 har de sålt över 2 miljoner skivor och turnerat i Skandinavien, Europa och Japan. Vi hade ju allt, tyckte jag. Vi hade egen studio, vi hade ett helt eget motell. Jag är tvungen att sluta dricka helt. Och det var som att någon drog ner en svart rullgardin. Och livet var liksom slut. Men nej. Det värsta var ju för Elvis att jag låg etta på hitlistorna och han låg femma. That's true. I know exactly what I gotta do. Jag har varit med på hans shower ganska mycket. Som 50-tals tjej. Jag går omkring och faktiskt bara väntar på att han ringer någon dag och frågar om jag vill vara gästartist. Och då kommer jag att svara ja innan han avslutar meningen, kan jag säga. Then you end.